Det borde vara dumt. Var det värt det? Det var inte värt det alls. Nej. Ska jag berätta vad jag fick? Ja! Ascendant Quetzadel. Nej, du driver! Ah, jag fick det. Du driver! Jag fick det. Du driver! Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny ark här på min kanal. Hej Softies! Hej! Nu är det så här. Vi har bestämt oss. Ja. För att... Jäklar, vad var det här? För att lägga ner den här serien. För att lägga ner den här serien. Så det här blir det... Nej, gott folk! Så är det inte. Vi ska skaffa en RG. Ja! Och jag har blivit så van med att säga RG så jag kommer knappt ihåg. Men det heter Argentavis, va? Jajamän, jajamän. Alltså det är som du säger, färgerna är superändrade på alla djur. Ja, alltså färgerna har ju blivit sjukt, sjukt snygga. Och så tittar man på våran tapejara. Det ser ut som att den har mögel på vingarna. Ja. Den är skitful. Ja. Men gott och folk om, vill ni ha lite mer ark här på kanalen? Vad vill ni se? Vill ni se oss bygga något speciellt? Bo någon speciell stans? Skriv en liten kommentar så ska vi se vad vi är väldigt, väldigt nystartade än i den här bygga serien. Bygga kommer vi att göra, men vi är inga djur som kan hjälpa oss att harvesta. Nej, precis. Och därför vill vi ha en RG nu som kan hjälpa oss döda lite djur, andra djur. Vi vill ju ha två Argies. Ja, helst så vill vi ha två stycken 150 Argies. Åh, men... jag ser en röd dropp. Vänta, vart då? Förbi Karno. Okej, det kommer inte du hinna. Antagligen inte, för jag står och tar stammarna här just nu. Vi försöker jag hinna. Jag tänker ge ett försök. Vi ger ett försök åt folk så ser vi när vi kommer dit. Oj. Där är den, jag ser den nu. Ja, det är långt bort. Okej, gott folk, det är nu det gäller. Hinner jag? Hinner jag? Hinner du? Din fågel var snabbare så du fick ta den. Kom igen då, kom igen då, kom igen då. Tryck, boom! Ta allt. Oh my god, vilken skit! Vilken skit! Ja, jag fick massa skit! Vänta. Du är inget vettigt. Vänta. Jag fick 16 stycken metal arrows. Ja, det är okej. Okay. Ja. Jag fick 50 electronics. Hur då? Det är bra. Det är bra. Jag fick någon Lazarus chowder. Ja, det kan man andas under vattnet. Fria curry. Ja, okay. Cardian soup. Två stycken absorbent substrate. Så massa mat. Black pearl. Det är coolt, vet jag inte vad det är. Enduro stew. Men sweet fan, vad vegetable mat. Cake. Ja, men... Och medical brew. Ja, men vad fan. Ja, det var lite tråkigt faktiskt. Det var lite tråkigt. Det var skittråkigt. Ja, men vad som är tråkigt, det är levlarna på fåglarna, för jag ser ingen över 30. Varför är det så låglevlade djur? Jag vet inte riktigt. Var det någon säsong som vi försökte bygga en bro över hit? Ja, det känner jag igen. Jag har en 85a här. Visst gör du det? Ja, jo, det känner jag igen. Gott folk, vilken säsong var det? Ja, skriv. När var det? Brukar det inte vara Alpha Carlos här ute också? Vi är Alpha. Det finns en Alpha spån här. Det gör det? Ja. 85 är den bästa jag hittar. Men... ska vi sticka upp på berget eller ska vi bara... Jag tänker att vi tar någon annan. Ja, vi sticker därifrån tänker du. Ja. Men för 85 det kan vi ju för det ta. Finns ju nämligen en röd och en gul dropp där bort. Ja, det gör det fan. Den röda, det kan jag tala om direkt. Där är det livsfarligt. Det är sån här Y-Tyrannosaurus rex. Och det är noshörningar. Och det är raptorer. Och det är karnos. Och det är mammutar. Då tycker jag vi sticker dit. Det är totalt livsfarligt. Och sånt jävla kaos är det där. Men du, i teorin borde inte du kunna sväva förbi med fågeln när jag plockar den ifall jag sitter på din fågel? Jag vet inte om du kan öppna något inventory när du sitter på den här. Den där är inte nere än, den röda är inte nere än, så det är ingen brådska. Nej, inte den gula heller. Vi har ju ett annat problem som sagt, som vi har kämpat med i några avsnitt, och det är att vi kraschar. Ja. Vilket innebär att om vi kraschar här nu då, så är man ju död eftersom man är uppe i luften. Ja, ja precis. Och fågeln är ju också död. Är inte detta... Är det inte här vi... Jo. Jo, visst. Jo. Det här är väl...
Det var ju här vi hade basen i första säsongen. Första eller andra säsongen kanske var. Ja. Så fort vi började på Pooping Evolve i alla fall. Det här är det Peninsula. Ja, det är den där då. Här är det i alla fall en gul dropp som snart är nere. Ja, den röda är nere nu. Okej, okay, ska vi sticka på den istället då? Ja, ta den röda så tar jag den här. Eftersom du ta snabbare. Den röda! Du menar gå och dö, är det du säger? Ja, men så får du se hur det är där. Jag har ju tagit den flera gånger, så jag vet ju. Men jag tänkte om du vill veta hur härjigt det är där. Ja, ja. För den är nere nu. Ja, jag hör dig. Ja, jag sticker väl då? Ja, lyckades. Jag tack. Rör mig däråt. Ja, hej då. Om jag nu ens kan bära det. Hej då! Hej då. Det finns inte en chans att jag landar där. Nej. Det finns inte en chans att jag landar här. Du ser härjet där, eller? Det är en Y-Tyrannosaurus här. Ja, och det vargar. Och, och en Carnon någonstans som försvann. Ja, men du kan ju dra en YOLO och hoppa av smack och sen iväg. Tycker du att jag ska dra en YOLO? Ja. Vad tycker ni i kommentarerna? Skriv. En level 65 RG. Jag vet ju i förväg vad de skriver. Level 65 RG, och vad är den här då? Varför ser jag inte den här för? Jag vet inte, från bort. Att jag har en vinge i vägen säkert. Ja, så kan det vara. Nu det kommer en giga och ramlar ner på dig från berget. Fem! Alltså, om den där jäveln skriker där nere, då tappar jag all kontroll. Den där tar den inte jag. Gud vad nära den var. Ja, den är verkligen på den droppen typ. Men du, ta inte den. Dör du? Ja, men det här borde vara lugnt. Det borde vara lugnt. Var det värt det? Det var inte värt det alls. Nej. Jag fick också massa jävla soppa, electronics. Jag fick en C4 remote detonator och en Daidon-sadel. Hur fan kan de vara så dåliga, de här röda droppsen? Jag tycker det är jättekonstigt. Ja. Men det var väldigt spännande. Det pirrade lite i magen, eller? Ja. Här borta är ju en gul/röd dropp. Gul/röd? Ja, gul och röd. Det kom precis en gul och det är en röd. Det blev en gul på mig precis. Ja, men ja, precis men där ja. Jag fortsätter mot den röda bakom vulkanen och ser ifall, för det är Argy på vägen här. Ja, jag fortsätter upp här på berget och ser ifall jag hittar någon Argy runt omkring här då. Ja, max just nu är 85 på Carno då. På Carno, 85 you say. Japp, jag har en level 15 här. Nice. Härligt. Ja, det är en sån till sån Y-Tyrannosaurus. Ja, jag stannade precis och tog stammarna jämt en sån. För min stammare tog slut. Här nere är det en gul dropp. Borde jag gå på dem eller ska jag skita i det? Alltså, du borde du. Vi ser vad vi får i droppen, gott folk. Jag fick... Jag sätter mig på flyget igen. Ja, det kollar man senare i luften. Okej. Okay. Ska vi se. Det här är ju The Hidden Lake, gott folk. Det var här Karalis byggde sin bas på Pooping Evolved. Okej, jag fick Advanced Bullets. Nice. Ja. A Battle Tatar. Vad är det? Jag vet inte. Det är en... This dish grants you almost combat prowess of a berserker. Jaha. Consume it to gain massively increased melee damage, move speed, damage resistance and stamina regen. Okay. Oh my god. Nu fick jag... Jag tog en röd drop här precis. Vad fick du då? Ska jag berätta vad jag fick? Ja! Ascendant Quetzadel. Nej, du driver! Ja, jag fick det. Du driver! Ja, jag fick det. Du driver! Det var... det var ju det var den röda droppen som var bortom berget där, eller? Ja. Det var ju... Det är så kul för att... Vi pratade om att vi skulle göra en Quetzadel. Ja. För vi, i ditt förra avsnitt så fixade vi ju den där fågeln som du sitter på för att vi skulle... Ja, jag hittade 115 RG. Ja, oh, nice. Då tar vi den. Ja. För att vi skulle tämja en quetzal som vi hittat, en level 40 quetzal. Men då var det ju quetzalsadeln som var lite problem där. Ja, för de är ganska dyra och de är rätt dyra, ja. Och vi hade inte låst upp den när vi pratade om den, men nu har vi låst upp den. Men nu hittar du en ascendant quetzalsadel. Ja, det är helt absurt. Och du sa också det. Ja, vet du vad jag hittade på min värld? En quetzalsadel. Ja, det var lite roligt. Ja, det var faktiskt lite kul. Vad är det då?
Det var ingen jättearmor på den, men det var fortfarande dubbla armor mot normalt. Men det var 450 durability. Ja, en sak som jag inte har tänkt på är att jag har inte craftat någon fallskärm. Nej, inte jag heller. Nej. Inte än. Nej. Jag råkade dö häromdagen utav det. Aha! Så att jag råkade trycka på E. E, yeah. Ja. Är det här spelet är typ det enda spelet som jag faktiskt kollar på mina tangenter på nätet. Ja, det är jag med. Nu jag trycker ner fingrarna. Oh ja, det gör jag. Åh, oh, gud, ja. Jag kan inte lova att den här kommer att överleva, för det är liksom rexar och allt möjligt skit här. Men ska vi lura bort den, eller vad gör vi? Åh! 95! Jag har en 95... Quetzal här också vi skulle behöva. Inte Quetzal. Nej, men en... RG. Ja, ja. Där är ju, by the way, en Quetzal. Level. Oh, ho, ho, ho! Vad är det? 115! No! Nice! Oh, jävlar, jag har ingen stamina. Nice! Det är så sjukt! En level 95! Nej, inte Quetzal! Nej, för den var 115! Ja, det var ju jävla gött det. Åh, jävlar. Det var jättemycket Argus här, by the way. Ja, men jag sa ju det! Alla är låga förutom Jag sa ju det, att det är Vulcano som gäller. Ja, nu är jag ju inte vid vulkanen riktigt. Jag är mellan vulkanen och kusten. Där är det en röddropp till! Fan, det är en röddropp till där jag kommer ifrån. Nordväst om vulkanerna, ja. Den där Quetzal dock. It was a beauty. Kom ihåg vart den är. Ja. Ja, den är mellan de tre bergstopparna. Ja, okej. Okej. Jag fortsätter kolla lite och sen... jag fortsätter kolla lite, gott folk. Så kommer du hit. Och sen kommer jag till dig. Ja. Jaha. Founds one! Och du skriker. Den är 120! Ja, det är bra. Den bråkar inte med någon, än. Nej, inte än. Det gjorde inte den här heller. Och sen är den borta. Men det är ett gäng med... ser du inte mig? Jag är uppe på vulkanen. Nej, jag ser inte. Nu bråkar den inte med något. Den står still. Men du, ska jag bara... Jag sticker upp till vulkanen och hoppar av. Och så kan du hämta mig där uppe. Ja, men tänk på att det kan vara giggas och grejer i vulkanen. Ja, precis. Men jag tittar ju först, såklart. Ja, titta i väggarna. De spånar i väggarna. För på min värld så var det bara svanstippen som stack ut. Ja, ingenting än här. Så den syndes knappt. Ingenting än. Men för fan, vad är det här? Det här är nytt för mig. Det här har inte jag hört med om. Den här lavan ingången. Ja, lavan och ingången. Ingången är till den sista grottan. Ja. Jag sätter fågeln här då. Eller vill du att jag ska sätta den där uppe? Jag är längst upp på toppen. Ja. Om du flyger allra längst upp på toppen får du en achievement. Här uppe? Ja, jag landade här igår tror jag fick en achievement. På den här plattan här. Det här platta här. Och ja, just det, var här som all obsidian var. Fick du någon achievement? Nej. Nej, jag fick det för att jag var på högsta punkten i spelet. Okej. Okay. Nu ska vi se här. Så, backseat va? Ja. Så. Nu var? Borde vi kunna... Jag vet inte vart den var. Nej, fan. Det är ett litet problem. Ner till höger. Där vid ingången, du vet. Och ner för berget. Ja. Du ser inte neråt va? Nej, jag gör inte. Ser du en pack med allosaurer? Ja, jag gjorde det. Ja, förbi dem. Oj. Nu visslar du följ mig. Ja, det var jävla dumt faktiskt. Ja, hoppar du av nu, då, där är 120. Då drar den här fågeln. Ja. Tryck U. Så dumt. Ja. Jag ska bara se vilken som är vilken här då. Ja, det är den här. Den här är det. Den där. Ja. Very GG. Ett skott i huvudet. Hur många tror du behövs? 8, 7. Jag vänder. Jag vill inte att den åker för långt. Nej, bara den inte dödar mig.
Nej, det, nej det vill jag ju inte såklart. Ja, men det gör den inte. Men jag vill... Fyra, han gittar! Jag vill inte att den ska flyga för långt ner. Nej. Nu är den över. Över dig. Oh, Jesus. En till så däckar den. Jag tror inte att det där var en... huvudträff, eller det kanske var det. Gudar, inte vänta, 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 vänta. Ja, jag åker uppåt. Ska jag dra den, eller? Ja. Problemet är att det kommer en till här. Nej! Ja, men skit i den. Den kan vi döda. Jag tänker mig att den kommer att äta upp fågeln när fågeln däckar. Jaha. Jag flyger ju. Skjut den igen. Ska jag skjuta den andra kanske först? Var? Nej. Ja, då får du åka förbi. Då får du åka förbi. Måste ha stammen snart. Nej! Oj! Ja, just det. Så kan jag inte göra. Nej. Det är andra knappar på den här fågeln. Men herregud! Vad hur fan mycket? Däckar den inte för? Är det efter, helt... När den däckar, dra ett skott på den andra då också. Så, oj, att den, får, så den får aggro på oss istället för fågeln. Där träffar jag igen. Ja, den gittar igen, det är helt sjukt. Nu tappar vi aggro på den där i alla fall. Ja, jag måste landa lite. Holy cannoli! Det kan inte vara sant! Kan du skjuta den igen? Han kommer. Stick då! Vad var det för level på det där? Jag har inte kollat. Nej, men för fuck's sake! Titta du. Det är 75. Ja, nej, men pangan. Pangan? I hubbe. Alltså, då, men... Nu kommer det till! Ja, men jag kör ifrån dem. Vad gör du? De brukar tappa aggro ganska snabbt. Byt ammunition nu. Ja. En annan har ju två vapen. Ja, jag har inget. Old school, du vet. Old ja, school. Det behöver man inte ha. Du kan hålla in R och switcha det. Jaha, but I did not know this. Nej, det är nytt i det här. Fan, jag kan inte titta bakåt. Då vrider fågeln sig. Det är helt abs... Ska jag titta bakåt och göra den så här? Så jag kan inte titta bakåt. Och jag ser en lila dropp och en röd dropp. Nu! Där däckar den. Nu måste vi få dö på den här. Åh, jävlar! Ta ditt andra vapen. Den andra var level 10 såg jag, så det är lugnt. Jag drog en bola. Jaha. Det hände ingenting. 100, blir... 280 över. Åh, oh, jäklar, blir... den blev blodig. Siktet blir grönt ifall du kan bola den. Aha, okej. Okay. Stå stilla då så ska jag ta en jävla. Ja, för fan. 280. Ladda om lite snabbare. Please! Nej! Är du säker på att du inte vill ha? Ja, ja. Fan, fjädrarna börjar försvinna ifrån huvudet på den grejen. Ja. Men vad gör du? Ja. Ta Prime. Ja, mycket bra. Mycket bra. Då sticker vi ner och dumpar dig i Argy. Gud vad det rycker här. Och sen behöver jag lite kitin och lite... lite hide, så kan jag göra en sadel till den också. Vart är den? Ja, det ser ju inte jag. Ner, va? K-läget, så ser du. Nej, jag kan inte trycka på K-läget här. Nej! Där är den. Ser, vilket håll? Nej, nej, vad fan är det där? Nej, det där är en tigerjävel som står där! Vart fan är fågeln? Men det var väl ner, va? Var det längre ner? Ja. Vänster, kanske. Känns det som att det är ett vänster? Det är en tiger. Det är en anker. Juhu! Jättesnygg anker. Det är väl 95. Vad har tigern är? Nej, ankelon. Jaha. Jag vet inte vart fågeln blev av. Tänk om tigern har ätit upp den. Ja, det var det jag funderade på. Men den var ju brun, så den smälte ju in med marken här. Ja, kan inte du bara transportera upp mig till... Jo, det var det jag tänkte faktiskt. Och så kom vi ihåg vart vi är någonstans bara. Ja, men jag åker rätt upp här. Så får vi ta dubbla fåglar och leta. Ja, där ligger den. Ser du den? Ja. Där ligger den. Ja, där ligger den. Ja. Och så rätt över här då.
Fan, udda att vi inte hade någon gigga här eller någonting. Jävlar, vilken FPS-drop det är när jag har på long distance view. Ja, men här... Här vågar så... jag på av. Gå fram lite. Jesus Kristus. Här loadar man och unloadar en grotta hela tiden. Så att det rycker till som fan här fram och tillbaka när man rör sig runt. Ah, okej. Okay. Det får de jättegärna fixa. Den där kiting-grottan när du loadar in och loadar ur hela tiden. Ah, okej. Okay. Nu ska vi se. Den är ner till höger om det är den, så det är därför... Där nere är den. Ja, jag har lite prime i fågeln. Ja, level 120. Det där var ändå en max level back in the days. Ja, det var det. Men jag ser den inte. Rätt framme. Ja, nu ser jag. Du är ju färgblind också. Ja, jag kollar på helt fel ställe dessutom. No joke. Ja, nej, det var... Softy säger ju faktiskt färgblind. By the way, gott om folk om. Ah, jag dog nästan. Vad händer? Fixa prime. Jag är typ död. Men hur ska jag kunna fixa prime? Döda något som ger prime. Jag trodde du skulle fixa prime med den där. Den här kan jag inte fixa prime med. Men vart är fåglarna som vi dödade precis då? Men de har ju ätit upp. Vi gav tre prime. Men vad fan? Jag har 18 HP, 17. Varför dör jag? Det är väl kallt kanske? Nej, det är 4 plus. Jag dör. 4, 14 HP. Men vänta, jag har massa mat här. Ja, men jag har också massa mat. Men jag healar inte. Jag dör av någon anledning. 10 HP. Sticka, jag har ingen aning om varför jag dör. Sticka på vulkanen då. Är du hungrig? Nej. Det är inte kallt, det är inte varmt. Jag är inte hungrig, jag är inte törstig, men det vräker ner HP. Vad har du för HP nu då? Ja, nu har jag ätit så nu är jag uppe i 30 här. Ja, för fuck's sake, behöver du mer mat eller? För jag har massa mat i mitt inventory. Nej, jag har 19 kvar. Jag sätter mig borta på den här platån här och chillar och ser vad fan det är som händer. Gör det. Så ska jag se ifall jag kan hitta någonting som ger prime. För det var inte för att jag hoppade av och bröt benen, utan du fortsatte att gå ner. Men har du lagt i prime? Det har du va? Ja, 3. Och sen kastar jag in vanligt kött också, bara för säkert skull, om primen inte tar slut. Ja, du här har vi en RG. Mm, ta den då. Men harvesta den med pickaxen. Om du har den bra. Ja, det säger du nu. Ja, okej. Okay. För att jag det kan tänka mig att det ger mer än den där klena pteranodonnen. Gissa jag, det är inte säkert. Jävlar vad det laggar här. Ja, man får inte röra sig så mycket. Jag kanske eventuellt ska ta på något annat än long distance. Nej, men det är grottan som gör det här. Är det så? Ja. Det är ju helt absurt, jag kör in och ut i den hela tiden här tror jag. Ja, me too. Tittar jag uppåt så försvinner alla träd från hela världen till exempel. Det är jätte weird här. Wow, det här är fucking absurd. Nu är jag fullt HP igen. Jag hade en durostuga åt, som jag inte vet vad den gör för skillnad, men jag hade den i inventoryt. Det kändes bra att äta den. Ja. Se om jag hittar fågeln igen. Dead. Åh, jävlar vad den flög! Ja. Fan, jag ser den inte. Ah, vänta, jag kan ju markera den, vad dum jag. Det hade vi kunnat. Det är någonting som låter där. Vi hade ju kunnat markera den förut bara, så hade vi inte behövt leta. Det är raptorer som låter där. Vill jag bara berätta innan det står i kommentarerna. Okej. Okay. Ja, men du kan ju markera alla däckade djur. Ja. Nu ska vi se, har jag någonting? Nice. Jag har 2 prime. Ja, det är bättre än inget. Den är 64% färdig. Ja, våra första RG då! Trevlans! Ja, behöver vi bara en till? Nej, det räcker med den där. Den tar jag. Ja, jag vill ha nästa som är högre. Jag vill 150. Ha 150. Ja, jag vill ha en 150. Men om du får en 150 mail, så kan vi para dem. Har det där en fin mail då? Ja. Nu har den igen. En mat till så är den färdig. Så. Det var synd att den åt sån skit då. Ja, men jag tror inte den gjorde det. Jag tror den åt sista primen. Ja. Om du får en mail där så kan vi ju para dem. By the way, vad var det vi skulle ha nu då för en RG-sadel? Keratin, RG, ja, det var det. Vi behöver 100 hide och 20 keratin.
Ja, jag har 80 hide. Men keratin kan du lösa här, för det är ju spindlar fan. Skorpioner överallt typ. Ja. Och de ger ju mängder. Så åk ner, ja precis, åk ner där i mellanbergen så har du skorpioner där nere. Om jag inte har laggat ur innan det. Ja, det skulle ju vara där då. Kastar du paket här, ser jag. Ja. Det var massa kött. Nice. Men jag ska bara ta och se om jag kan fixa det här med settings, advanced, ja. Video. Tror inte det hjälper. View distance, epic. Nej, men jag behöver inte ha epic här. Nej. I don't need that. Alltså det är ju bra jävla mycket snyggare faktiskt. Ja, det är lättare att hitta djur för du ser dem ju på längre håll. 34 FPS tryckte du till. Nej, det var inte det. Det var inte nej, det var inte det. Nej. Nej, det är grottan här. Den är till höger om dig. Jag vet inte varför man loadar in den när man är ovanför marken. Varför är den inte bara inloadad hela tiden? Det är ju helt absurt. Varför är den inte bara inloadad när man är i grottan? Ja, det är bara en sån sak. Ja. Menar du att det ska finnas skorpioner där? Ja. Det menar jag faktiskt. Jävlar, där måste en fågel. Pislo. Wow, den här titanen flyger. Ja, men de gör det när de spånar in. De kommer från luften och ramlar ner. Okej. Okay. Det var en level 5. Alla är 5. Jaha. De hade nog blivit lite väl OP annars. Jag tror att Titans kom nog när jag slutade, tror jag, hör för mig. Ja, det gjorde de. Det, alltså grejen med dem det är att du tämjer dem och sen dör de efter ett dygn ungefär för du kan inte mata dem så de svälter ihjäl. Men vad gör man med dem? Du bygger bas och PvP raidar sönder baser. I ett dygn då? Ja. Kul. Men du kan ändra den inställningen om du vill. Ja, okej. Okay. Så att de kan äta. Jag ska bara komma tillbaks med all kiting som jag hittat från inga skorpioner. Jag har för mig att det var asmycket skorpioner här på berget. Den tar Perfect Tame. Perfect Tame. Kommer ihåg när vi döpte videorna till det? Ja! Jävlar vad hypad man blev så fort det kom en level 120 av någonting. Ja, det spelar ingen roll vad det var. Nej, det är fan en skorpion. Men om den träffar mig blir inte jag så här as... Jo. Ja. Jo. Torpor. Däckar. Så exakt. Blir inte träffad. Nej. Nej, jag är inte vid origin. Så jag löser det. Jag hatar när fåglarna inte är på passiv. Jag bara tog en dropp. Okay. Och jag fick kiten. Bra. Jag har kiten nu. Åh, oh, herregud. Då behöver vi hide. Hur mycket hide har du? 81. Har du 81 hide? Ja. RG, vi behöver... Vänta, vad fan? Var det 100 vi klarar? Jag är rätt säker på att du sa 100. Vi behöver 100, ja. Då behöver vi mer. Okej, okay, jag fixar lite till. Ja, ja. Där är det ju. Allt som behövs. Ska du ta RG? Allt som behövs. Ja, det skulle jag kunna göra, men... Ja, det skulle jag kunna göra visserligen. Den bajsar i luften. Så, jag visslar ner den där. Ja. Vill 179. Jag älskar den siffran. 179. Ja. Perfect tame. Jag craftar den här asaden ifall du vill vara nära och ha lite XP. Ja, nej den har lugnt. Det gör nog varken till eller. Vad är det jag hör? Du! Du! Ja? Jag har en level 130 hane här. RG? Ja. Precis jämte dig. Ja. Det var sjukt. Här, ser du mig? Jag ser en satans stor gigga. Ja. Eller vad säger jag? Ser du mig på andra sidan? Titan, ja. Ja, under mig är den. Du driver. Nej. Nej, jag gör inte det. Men det är allosaurer här. Ja, det är inte så jävla kul kanske. Nej. Men den är här. Den... Vad är det här för någon fågel då? Landar. Level 5. Ja, den ena var färg. Jätte... Nej, dö! Ja. Och nej, jag kör den här spinnleken med dem. Så. Den där spinnleken när man bara åker runt i en ring, vet du. Ja. Där är den fan med. En level 130. Den är sjuk. Det var sjukt.
Men jag vill inte att den där blir arg på allosaurerna, för då är den dead. Vissla passiv, så att inte den där fågeln gör någonting. Och sen hoppar du på den här. Parkera uppe på kullen. Det borde vara lugnt. Det borde vara lugnt. Ja, det har jag ingen aning. Men men den titan, det känns som att det är lugnt. Ja, okej. Jag sätter den på kitingrottan här då. Ja. Det är de där jävla allosaurerna jag är orolig för. Är det här verkligen lugnt, Softies? Är det här verkligen lugnt? Ja, det tror jag. Vad gör den där nu då? Jag försöker få den att landa. Så. Nej, sorry. Fel knapp. Men, gott folk, det var allt för idag. Det var det. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer ARK på kanalen. Glöm inte att lämna en kommentar. Gud vad tung du var. Och kika in Softies kanal. Som det kommer komma ett avsnitt på nästa gång. Imorgon kanske. Nästa avsnitt? Ja, just det. Ja. Ses där. Hej då! Hej då!